1, 2, 3, 4. Hej, det är Dolly Style. Hej, det är Dolly Style. Vi är här igen. Farsiken challenge. Vi ska göra 5 second challenge! Ja. Och vi är lite extra taggade idag. Ja. Det är väldigt gött att sitta här med er. Ja. Ja. Jag älskar att sitta här med er. Jamen. Grabbar. Grabbar, idag gäller. Nu kör vi. Ja, vi har våran kända burk. Den är här. Den är fylld ut av härliga smaskigheter. Hur är det nu igen 5 second challenge funkar? Jag har en tidtagare här på min telefon. Man får alltså 5 sekunder på sig. Det är liksom namnet 5 seconds challenge. Och här i burken så finns det lappar. Eller? Ja, tror det. Vi kan ju kolla. Nej, det är massa grodor. Det står ju till exempel så här. 3 kalla drycker. Ja, och då säger du liksom 3 kalla drycker på 5 sekunder. Så många man hinner. Ja. Ja, fast problemet är att mjölk är ju inte kallt förrän du har alltså kylt det. Ja, men det, men det är ju alla grejer. Det är ingenting som är kallt av naturligt. Så här kommer det gå alltså. Vi kör som förra, vi har kört det här en gång förut som ni kanske har sett. Ja. Men då har ett hårstrå här. Då råkade vi säga så här: nämn 3 saker som är blåa. Och jag bara, jag. Och så kom vi fram till att vi är inga saker. Nej, det är så, det är lite svårt. Men vi provar. Ja. Vem vill börja? Jag håller tidtagare ut. Men då kan du börja. Jag börjar då. Men hon ska väl läsa du, då? Då läser du för mig va? Ja. Ja, och sen så klickar jag när du har läst klart. Ja, okay. Det är klart. Vänta, det måste bara komma lite i sen här. Namaste. Ja, okej. Okay. Då börjar vi. Skönt, jag var lite plingande i hjärnan. Ja. Okej, are you ready? I think so. Ja. Nämn 3 Disney-filmer. Pocahontas, Mulan, Skönt och roligt. Jag vet inte vad som är. Är det Disney-filmer? Det är Disney! Okay. Jag skulle inte säga fel. Nej, jag kan inte vara som är Disney, inte. Så då, nu skickar vi så här. Så om du tar den så läser jag för Holly. 3 sekunder alltså. Och så nollställer du. En i sekunden, det är ändå bra betyg till mig själv. Ja, eller hur? Gud, jag känner att min hjärna är så här, den är inte uppvärmd än. Nej, men nu kör vi. Ja. Blir du? Okej. Eller, okej. Okay. Visa gärna för kameran också, håll så här. Okej. 3 saker som går på el. Dator, lampor och såna här leksakskaniner. Nej. Det var 0535. Och leksakskaniner, du tänkte på sånt som går på batterier eller? Ja. Tänkte på kanske Duracell. Ja, det gjorde jag. Ja. Vad är det som går på el då? Lampa, värme, TV-apparater, TV. Radio. Ja, det gick ju sådär. All right. Det är Molly ska läsa. Ja. Okej. Okay. Åh gud. Nu är det bara att vinna. Okej, den här är flummig. Nämn 3 saker man inte kan ta på. Rymden, kaff, bajs. Vad får man inte ta på? Typ så här en, nej, men en vad spis? Kan du inte ta på? Nej, inte så. En varm spisplatta. Nej, jag tänker, vad kan du inte ta på? Typ så här någonting som är helt omöjligt för dig att ta på. Till exempel som eld kan du inte ta på. Du kan ju is fire a thing though? Ja, men jag undrar också, man kan ju säga rymd, luft och stjärnor. Men är de saker? Ja, men säg en sak du inte kan ta på. Du ja, kan ju exakt. Ta på allting. Filosofiska rummet. Nej, men alltså, hörni. Jag tycker du får en ny lapp. Okej. För den var faktiskt svår. Känslor, tankar, rymden. Och magont. Du kan inte ta på någon. Okej. Du kan inte ta på någon. Okej, nu kör vi en ny. Jag ska skriva musik istället. Ja. Du kan inte ta på någon. Du kan inte ta på någon. Nej, 3 bakverk. Muffins, biskvir och rulltårta. Ja! Yes! Jag trodde jag skulle få be på rulltårta. Vad sa du? Nej, men det var en bakverk. Ja. Men det gick för fort för jag skulle säga dammsugare. Men så fel. Du gillar ju dammsugare. Jag åt min första dammsugare när vi var ute på turné i somras. Och vi åkte flygplan och så fick man det så här. De brukar så här servera typ kaffe och te. Så får man en liten kaka. Och då fick vi dammsugare. Och då kom jag och satt och pratade med det. Du bara, det är jättegott. Jag bara, okej, jag provar. Så ja, men det är bara så gott. Du åt, du bara. Vi satt bredvid varandra. Och Holly satt och hon bara. Så att hon bara. Du gillar inte den. Jag gillar det som är i, men jag gillar inte marsipanen som är runt. Jag tycker det är en perfekt kombination av att det inte blir för sött. Ja, det är sant.
Men då kände jag så här, kanske jag ska doppa lite i kaffet så blir det någon annan smak. Men det var inte heller bra för kaffet var inte heller gott. Men okay. I alla fall. Samma, nu kör jag. Okej. Vad händer nu då? Nu är det min tur. Okej. Okay. Du ska ta timer. Oh, det här tror jag att du kan. Ja, om det är någon som kan så är det du. Nej, säg inte så, pressen är på. Okej. Ska jag köra? Ja. Nämn tre städer i USA. Los Angeles, Washington, New York. Ja. Yeah. Oh. Jag tänkte på var Florida. Jag bara Florida. Gud, vad rädd jag blev. Det jag tänkte på var smör. Nej, min tur. Yep. Okej, jag lägger ett bit samtidigt då. Okej. Okay. Nej, men hallå, fokusera. Jag gör det. Fokusera. Jag kan inte fokusera när du håller på så där. Vi testar en gång. Nu är det kul. Vinna inte alls. Tre saker som är mjuka. Muffins, kuddar, täcke. Bra! Det kanske funkar med bit för mig. Ja. Muffins, kuddar, täcke. Ja. Ska vi fortsätta sen? Ja. Det är bra för att ta man det på varje taktslag så här. Muffins, ja. Kuddar, täcke. Vad händer med din timer? Nej, men jag gjorde fel, men jag hörde. Nej, det var ju under. Nu är det jag som ska tajma, tror jag. Ja. Jag ska, Jag fick mitt första poäng. Tack vare bitet. Tack vare bitet. Ja, ja, ja. Okay. Lägg ett bit då. Du ska lägga bitet. Okej. Okay. Du måste läsa. Okej. Boom. Ka boom. Boom ka. Tre djur som finns i djungeln. Orm, ödla och tiger. Ja! Det här funkar bra. Ja. Orm, ödla och tiger. Jag älskar det här. Vem oh, jag vet inte, det kommer upp andra tankar och det som kommer ut i min mun är inte samma. Men det är fantastiskt det. Ja. Det är bra att kunna multitaska. Mm. Vad händer? Oj, den här kan du. Uh-huh. Tre kvinnliga artister. Tove Lo, Ariana Grande, Britney Spears. Yes! Jag satte in så takten. Men det är bara för att min hjärna funkar inte som er hjärna. Tror jag. Nej, det gör ni inte. Jag måste ha en två grejer minut. Samtidigt och kan ja, jag men tänka. Det är sant, för jag kan jag pluggade när jag var liten och lyssnade alltid på hög musik. Jag med. När man pluggar matte, jag satt typ så här, ägna 2 + 2 = 3 och men det jag gjorde är bara när jag till exempel lärde mig konsonanter och vokaler. 2 + 2 = 3 hörni. Quick maps. När jag lärde mig vokaler och konsonanter då sjunger jag så här a o u o e i u e ö. A o u o. Nej. A o u o. När jag skulle lära mig multiplikation i matte i skolan. Mm. Då fick jag säga 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 och 20. Ping pong. Och sen 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56. Ooh, han ser jazz. 64, 72, 80. La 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 la. Och sjuan var lite långsam. 7, 14, 21, 28, 36. Okej, nu länge jag byter. Jag ska läsa. Vilken takt vill du ha? Långsammare faktiskt. Är det då? Okej, lite långsammare. Annars är långsamt. Nej, inte så långsamt. Okej. Tre blommor. Lilja, smörblomma, ros. Det var inte i takt, men jag gjorde det. Bra! Yes! Okej, då kör vi. Dinky, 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 dinky. Tre saker som låter högt, ja. En musik och Alice Cooper och en elgitarr. Va? Jag är den enda som har tagit. Okej. Mm. Tre pojkband. Backstreet Boys, NSYNC, Maroon 5. Nej, de är inte pojkband. Eller? Ja, nej, de är inte. De är inget pojkband. Jag skulle sagt The Foo eller något. Skulle sagt typ Westlife, Backstreet Boys och The Foo. Jag läser för dig då. Ja, okej. Okay. Är du redo? Tre saker som börjar på bokstaven P. Penna, papper, papperskorg. Ja! Är du redo? Ja. 300 raser. Cocker spaniel, chihuahua och schäfer. Alltså wow, we're on fire today. Tittar du det? Mm. Nice. Mm. Men det var på håret. Var på sekunden som man säger. Ja. Okej. Tre saker man inte bör äta. Asfalt, grus, sten. Bra Polly. Grymt.
Det här är väldigt relaterat till så här markunderlägg. Ja. Why? I'm thinking a lot about those things these days. I don't know. Marken. Tänker jag. Du tänker mycket på asfalten och grus. Jag försöker vara så grundad i mig själv liksom. Men du kanske försöker liksom alltid ha fötterna på jorden. Ja, exakt. Där satte du huvudet. Liksom alltid ha fötterna på jorden. Det är faktiskt slut här i nu. Nej, redan! Gick vi varvet runt? Ja! Nej, det spelar ingen roll egentligen. Nej, det är slut. Mm. Så vi känner oss här, vi tackar för oss idag. Det har varit superkul att hänga med er igen. Verkligen. Igen. Och om ni vet om det finns någon sak som man inte kan ta på, så skriv det. För jag väldigt gärna veta. Jag kommer nog ligga sömnlös. Det ska bli spännande att se vad ni skriver. Mm. Tusen tack för att ni har kollat. Prenumerera. Och kommentera vad vi ska göra nästa gång. Tja, mamma! Tja, mamma!